Jajamensan, och det är Jesper Hultgren som är här, och du kommer ifrån Uppsala. Det var inte så långt du fick åka. Nej. Nej. Men välkommen hit. Tackar, tackar. Egentligen borde det vara Per som stod här, för att du är ju judo, jätteduktig på judo helt enkelt, ungdomsledare och allt möjligt. Ja, han tog ju en sving på Stefan Löfven när vi gjorde valprogram tillsammans. Okay. Ja. Hur är det ute och reser runt i världen också med judon? Jag reser med landslaget en del. Med ungdomsjuniorlandslag, reser runt i Europa på tävlingar. Är du bra själv då? Jag är nog bättre tränare än vad jag är duktig själv. Varsågod och ta en trisslott. Ja. Du har flickvännen Annika här i kulissen också. Ja, stämmer. Ja. Vad får hon om du vinner mycket pengar? Hon får följa med. Vart på någonstans? På resan. Vart ska ni åka? Thailand har vi diskuterat. Thailand har vi diskuterat. 50 000 räcker faktiskt till Thailand och tillbaka. Varsågod. Men vi hoppas att det smäller till på lite mer nu så du kan köpa... Jag vet att ni drömmer om ett hus. Ja, ett hus vore inte otrevligt faktiskt just nu. Vad kostar ett hus i Uppsala-trakten? Ja, jag har tittat på lite runt Storvreta där och där är mellan 3-3,5. Ja, så pass. Fortsätt där, 2,5. Två på 2,5. Spridda skurar, en hundring till. Nu ska vi se, 100 000 blev det. Ja. Vad bra. Du kan åka till Thailand 2 gånger. Ja, precis. Fram och tillbaka. Eller 3 kanske till och med. Ja, precis. Grattis och tackar. Gott nytt år för att säga så här lite förskott också. Mm.